Då är det snart tredje advent och därmed också dags för vårt tredje adventsquiz. Så vi fortsätter adventskampen här på Ekerö. Och idag hade vi tänkt att vi skulle köra ett Lucia-quiz och testa deras kunskaper om Lucia då. I vilket land har Lucia sitt ursprung? I Italien förmodar jag. Det är ett italienskt helgon. Om jag minns rätt. Italien tror jag. Var det? Sicilien, Italien. Italien tror jag. Namnet Lucia kommer från det latinska ordet lux, L-U-X. Vad tror du att lux betyder? Det betyder ljus. Ljus. Det hörde jag för ett tag sedan, men har jag glömt. Lux. Det tror jag är lampan. Det var nära. Det betyder ljus. Ljus, men en lampa lyser ju. Lampa, precis. Ja. Lux. Ljus kanske. För ett antal år sedan så hade Sverige rekordet i världens största Lucia-tåg som genomfördes i en känd byggnad här i Stockholm. Vilken byggnad tror du att det var? Det måste väl vara stadshuset, gissar jag. Ja, stadshuset då. Fel. Nej, Globen skulle det vara. Globen, okej. Okay. Det kommer inte jag ihåg. Det kommer jag inte ihåg. Stadshuset. Globen. Globen, förklart. Nej, jag vet inte. Lucia-visan går ju natten går tunga fjät runt gård och stuva. Men vad betyder egentligen fjät? Fjät betyder nog steg eller gång. Jag tror du har med det att göra. Ja, det hade jag faktiskt inte någon gång, fast man har ju sjönt den några gånger. Jag frågar du kommer med. Fjun. En gång till, jag hörde det. Fjun. Nej, jag vet inte. Du verkar väldigt påläst om allt det här. Men det här måste man kunna. Det här tillhör allmänbildningen. Om du fick välja en känd person, vem som helst, som du skulle vilja se som Lucia. Vem skulle du önska vara Lucia då? Känd person. Jag sa väl Caroline Gynning eftersom hon bor här. Alla gissar ju på Marina Enma. Tror jag. Hon sjunger bra.